Vad sa du, Patricia? Ja, men det blir bra det. Ja, men plocka upp mig då. Plocka upp mig då. Ja, jag är på Onkelia. Precis. Ja, hörs. Ja då. Då blir det band i alla fall. Lite glad hon blev nu då. Tänk hur hon har tjatat då, Patricia. Får följa med mig på bandy. Men jag sa det till henne. Ska du med på en bandymatch? Då jävla sköter du det. Man får skämmas ögon ur sig. Pillen ska ju med han då. Det är ju... Ja. Han har ju tjatat liksom öron av mig. Kan vi inte åka på bandy snart då? Kan vi inte åka på bandy snart då? Så jag tänker ta med han på bandy nu när... Ja. Luftbälgen på lastbilen har ju gått igen. Jag har ju kört sönder den, ja, nu, vad är det, 3-4 gånger senaste månaden. Det är liksom slutet, så ja, och sen var jag var ute med farsans skoter Dennis i helgen. Jag körde sönder den fullständigt, så det är, ja, det är det jag ska ut och berätta för då, för nu att han missar ännu en bandymatch. Det är han i liksom hel frälstan, det är hans säsongskort jag lånar. Så han kan inte vara med ikvällen på bandymatchen, så han måste ju liksom fixa farsans skoter som jag sabbat totalt. Ja, det blir bandy då, efter att han slutar jobba då. Jag har inte varit dit på 2 år. Kommer bli jätteroligt. Jag är jättetaggad faktiskt på bandy. Nej, men det är bra att Patricia kommer så hon får köra. För pillen han väger ju han lär ju häva isan bra nog innan han går på en bandymatch. Och det gör han för att det är glädje inom honom. Han tycker det är skitkul med bandy, alltså, det älskar han ju. För egentligen var det Anita och Ducka som skulle köra. Men Ducka åkt på någon jävla... Ja, jag vet inte vad det är, men han är det någon sjukdom. Han har något problem, alltså. Han ringde Anita igår och sa att nu har Ducka pissat ner sig fullständigt. Ja, jo, det är väl roligt så att kolla. Bollen åker lite överallt och grejer och... Ja, jo, det är roligt att så kolla faktiskt, det är det. Nu sitter man och laddar. Ja, han har ju... Fan, jag har ju glömt att berätta för Dofen att han missar ännu en bandymatch. Han har inte sett en bandymatch på 2 år. Han har betalat liksom 2 säsongskort. Inte sett en match. Ja, jag älskar ju banden då. Har inte varit där någon gång. Så det ska bli jätteroligt. Följa i jämt jobba då. Sagt säga då. Nej, jag lär ut och berätta nu för Dofen att... Det blir ingen bandy. Dofen! Dofen då! Vad fan hör han nu för? Dofen! Jävla totalmäktig mekaniker du är då! Det vill jag bara säga. Sen är det en till grej som har hänt. Du kanske har hört vad som har hänt Ducko. Och pitten, totalt nerpissad. Men det har väl inte med saken att göra. Det som har hänt är ju att... Ja... Du kan inte gå på band ikväll. Vad säger du? Det blir ingen band i Dofen. Du lär dig mika. Helvete! Jag heter Leonid Eliasson, ja. Kallas för Pillen. Jobbar åt Mårtenssons åkeri. Det var ju Uffes farsa som startade det här. Förr i tiden. Men han är skadad han nu. Så det är Uffe som har det nu då. Nej, men jag hoppas ju att det blir kul. Jag ser fram emot det så. Men det är just det där att jag har hört rykten om Pillen då. Men sen ska man väl inte lyssna på allt. Men ja, han kan bli lite våldsam när han dricker. Ha med mig lite vatten, ja. Fall det blir tråkigt. Ja, hur det känns, jag vet inte. Jag är ju mer en hockeytjej så att jag vet inte riktigt om jag är så jättesugen, men han har ju tjatat ett tag. Så jag tänkte jag följa med då. Bandy är fel.
har varit på någon match tidigare, så jag vet väl liksom vad det handlar om ungefär, och det är väl... Ja, men det går bra. Sen hoppas jag att inte Ulf kör ramserna då, som han själv har gjort. De var ju kanske inte så bra. Så att... Ja, de klarar mutan, känner jag faktiskt. Så att det får väl hoppas att klacken går in med sina ramser, att de är liksom lite mer stämningsfull. Heja by, heja by, heja by, heja by, heja by. Men det är ju helt otroligt. Fan vad lite farin då. Det ska vara mycket mer. Ja, ja. Det går väl att suga ändå. Duger, duger, duger. Ja, jag får be om ursäkt för Leonid i alla fall. Vem? Ja, men Pillen. Han heter ju Leonid Eliasson. Fan, han blir så där jämt. Jag vet inte vad det är som flyger i han. Men har du sett den där serien? Asterix och Obelix. Han blir ju som Obelix. Svinstark när han blir på fyllan, vet du. Fy fan, jävlar en gång när vi var på Broberg, borta. Ja, då var han ju helsinnig alltså. Slog sönder mig fullständigt. Dåre vrålar jag, dåre, dåre. Just ja, apropå det. Hur gick det matchen då? Vann vi? Men du är så jävla dum. Va? Men fan, lugna ni då. Vad tyckte du om ramsan då? Den sög.